vart har vi hamnat någonstans? Nu är jag på Bäckhästens café på gränsen mellan Småland och Halland. Vilken miljö? Ja, vår grej är ju lite att vi har det här glashuset att sitta i. Så man kan sitta här lite tidigt på våren innan det har blivit varmt ute. Sitta mitt bland allt vi odlar, gå ut och plocka lite till smörgåsarna och sådär. Så man är verkligen mitt i odlingarna då. Vad bjuder ni på? Det beror lite på vad det är för säsong. Vi har ju alltid lite olika sorters kakor, morotskakor och choklad tycker vi mycket om. Men sen gör vi ut efter vad det är för säsong och vad vi odlar själva sådär. Så nu har det varit ganska kallt i år, så nu har vi fått improvisera lite grann sådär. Använt ganska mycket rotsaker och så hittills. Men sen har vi en ganska stor odling här borta där vi odlar sallad och sånt till smörgåsarna. Och så gör vi lite dagens då, utöver vad som är bäst just nu. Varför tycker du att man ska komma hit? Som en utflykt att komma ut både till naturen, gå runt lite i hagen, kolla på djuren, men också för att man gillar att fika. Om man vill veta mer. Ja, då har vi en hemsida som heter www.backhasten.se. Där kan man kolla. Och också på vår Facebook-sida, Bäckhästens bageri-café. Där uppdaterar vi med vad som händer. Vi har ganska mycket evenemang på gång med saker som vi tycker är kul. Ta hit lite olika folk som spelar och gör sådär. Så där kan man titta in. Hjärtligt välkomna hit.